I Sverige har alla som vill möjlighet att studera för att lättare kunna få ett arbete. Något som är speciellt för Sverige är att de flesta utbildningarna är gratis. Du kan också få bidrag och låna pengar under tiden du studerar, så att du kan betala mat och hyra och köpa annat som du behöver, till exempel böcker. CSN är den myndighet i Sverige som har hand om de här bidragen och lånen. Ett uppdrag som vi haft i över 50 år. Även om du inte är svensk medborgare så kan du ha rätt till bidrag och lån från CSN. Sen finns det förstås villkor som behöver uppfyllas. Det kan du läsa mer om på csn.se. Det finns olika typer av bidrag och lån för studier. Till exempel studiebidraget som ungdomar på gymnasiet kan få. Och studiemedel som även vuxna kan få. Studiemedel består av både bidrag och lån. Men du kan välja att bara söka bidraget om du inte vill låna pengar. De pengar du lånar måste du såklart betala tillbaka, även om du inte skulle bo kvar i Sverige. Du betalar också lite ränta på pengarna du lånar. Pengarna som du betalar tillbaka används sen till att ge nya studerande möjlighet att studera. På csn.se kan du räkna ut ungefär hur mycket du kan låna och hur länge du ska betala tillbaka. Om du skulle få svårt att betala tillbaka kan det finnas möjlighet att betala lite mindre under en period. Om du har frågor eller vill veta mer är du välkommen att kontakta oss på CSN. Hoppas du ska trivas i Sverige.